Jag gillar att träna och fundera över meningen med livet och att göra nya saker. Så jag frågar min kompis Johan om han vill åka på en resa till Småland med mig. För i Småland kan man göra massor med roliga saker. Och idag ska vi få laga lunch ute i skogen tillsammans med Emma och Pontus från Asa herrgård. På vägen till skogsgläntan plockar vi allt härligt underbart som säsongen har att erbjuda till matlagningen. Jag letar efter kirskål. Vi hittade ju där borta förut, men nu vet de att vi är ute efter dem, så nu har de gömt sig. Det här är väl rätt? Det är rätt. Ja, titta. Jag lärde mig direkt. Ja. Det är kirskål som växer. Gott. Men vad skulle du göra av kirskålen? Ha i sallad eller skulle man... Sallad eller steka den? Steka den? Ja, som spenat. Ja, precis. Man ska ha örtögon. Svampögon, jag har inte det tyvärr. Har du det? Nej, jag hittar aldrig svamp. Jag kommer vilja ha det. Jag skulle vilja ha svamphund också. Ja, det gud. Ja, det skulle vara roligt. Alltså. Istället för trippa, liksom kör man. Ja, verkligen. Tänk att det finns så mycket att äta. Alla dessa år har gått hungrig i skogen, om jag bara hade vetat. Ja, vi har promenerat från Asa herrgård och nu är vi mitt i skogen. Ja, jag har ätit mig hit. Det visar sig att i stort sett hela vägrenen är ätlig. Ja, vi har plockat gökört, ja, kirskål. Kirskål. Vi har käkat björklöv. Björklöv. Sådär. Har du kirskål? Eller inte annat. Det kan vara en gökört. Du får smaka. Vi är i möbelriket någonstans. På gränsen till småländska höglandet, mitt i en skog. Men det finns ju kottar här, så det är inte så att det inte är en kotta här, utan det finns här. Och så finns det en glänta i skogen. Alltså. Ja, mysigt alltså. Då så ska vi laga lite mat. Och det ni ska få göra är vi ska ta och koka lite potatis och göra ett stomp egentligen med ramslök. Till det så har vi rådjur från skogarna här som vi ska steka med lite vitlök och timjan. Vi har även en tofu som vi har marinerat med massa ramslök. Och plus alla de här fantastiska örterna. Den mjölkörten ska vi rensa och steka upp. Och sen ska vi ha något sött i kaffet också. Och sen ska vi poppa popcorn. Så vi ser popcornen och sen får popcornen lite röksmak och sånt. Okej. Åh, vad kul. Ni ska ju få hjälpa oss här nu då och tillaga den här måltiden. Ska vi börja med att rensa på en tisell, eller vad känner du? Jag tycker att... Herrarna tar vid. Ja. Jag flyttar på mig. Det är bladen som ska av, eller? Ja, och bara repa av dem liksom. Men hur vet man att de är liksom, att de inte är giftiga eller att de inte är... Man chansar en gång, ja. Så får man se liksom. Ja, så går man hem och tänker efter hur mår det. Pontus? Du tror inte att det blir bränt smör här? Ja, men det blir perfekt. Så. Det här blir så jävla bra. Förlåt, svordom. Det här blir så väldigt bra. Nu flamberar vi. Johan, nu lagar vi mat på riktigt här. Ja. Nu gråter jag igen. Jag tror det är ödmjukheten som gör sig känd här. Att få med om det här. Det här borde alla få göra någon gång. I livet. Tillsammans med Johan Ulveson. Ja, nu känner vi ganska nära meningen med livet. Ja, alltså, jag vet inte hur ni kan vara så säkra på att det finns någon mening med livet. Men det känns ju som meningsfullt det här. Det gör det. Det är så. Så, ja. Ja, mycket vi har upplevt. Det känns som... Det känns som en halv livstid nästan. Visst har vi väl förlängt livet? Ja, alltså, man kanske kan säga så. Rent symboliskt eller sådär. Visst, men nej, det tror jag inte. Meningen med livet är att uppleva saker. Ja, det tror jag i alla fall. Och jag är glad att jag har fått uppleva en massa roliga saker. Och Småland är fantastiskt. Hej då, Småland!